Klockan är nu 7. Det är fredag. Nu ska jag iväg och ta en thumbnail till, jag vet inte riktigt vilken vlogg det blir, men det är liksom den som ska ut idag, som är fredag. Men det är liksom inte den här vloggen, utan det är en annan. Alltså det är fett confusing. Helt ärligt, kolla på den här stranden. Vi är i Marbella igen. Bara för att ta den här thumbnailen. Bara för att klargöra incidenten igår med kameran, så var det precis här. Sen bara... Ja, det är inte nice. Men... jag menar, jag har ju den här kameran nu, så jag kan inte riktigt klaga. I natt var det något som hände. Alla Kotas och deras familjs grejer var snudda ur Kotani. Ja, Kota-världen. Vi vet ju såklart inte för hela storyn. Vi måste prata med dem sen. Men de har sagt att allt har blivit snott. Deras pass och allting, deras mamma var på polisstationen, och, eller hon är väl säkert där nu och försöker fixa fram. Det är sjukt alltså, vem gör så? Det är William gör, titta. Vi mötte han igår, hans flyg var sen. När kom du igår? 9:30. Shit alltså, det var såhär, det är ju incheckning mellan 6 och 8. Och i många sporter så får man liksom, om man inte kommer till incheckning så får man inte vara med att tävla. Men du fixade det idag, eller hur? Ja. Ja, shit vad bra. Du måste ju åka på det där. Ja, ja. Alltså det låter när man åker såhär tidigare. Sen fan är det fett platt. Här har vi David. Är det varmt eller? Yo. We're going to play a game of Scoot. One try. I'm going to start with a bar up here, fakey, and then Bry cab on the other side. Oh, yo man! Bar fakey, and then Bry cab. Later. Okay. With finger, with. I'm gonna try heel kickflip. No, I'm doing it over the spine. Fan, vad clean den var, eller? You think, yeah, okay. Yeah, backflip in this. Yeah, sure. Okay. I mean, if I backflip only with my scooter, does it count? What? I'm taking a letter. Oh. Because I don't want to risk anything. But good one. I'm going to try bar from leg over here. Yo man! Du kommer rakt på. Är det Ben? Jag menar, han var jävligt bra. Wow. Oh. Right now it's S and S-E-O. Yeah. Yeah, and it's your thing. Another whip finger, whip. Yeah. Yay! Almost. Here we go. 360 bar spin into a manual. And then out. I'm doing it. Oh. Yeah. Nope. What's so hot? Whip rewind. Yeah. Yo. So that's a really good trick. Whoa. Because I want to learn that. Oh my gosh. Yeah. Heel double rewind. Or like heel double whip. Yeah. Yo. How are Rihanna on there? Yeah, you take it there. Yeah. Okay, so it's S-E-O. Oh, yeah. Okay. Yeah. Yeah. Yo. Okay.
turn it over here. So this one. Have a nice day at the beach. Oh. Alright, we're going. Okay. Ooh. I'm gonna do inward down, like up there to flat. Wow. Hot, like. Oh, håller med alltså. So I'm going to leave his Instagram here, so you can check him out. Cool. Alltså jag har bara kört nu. Kolla hur lökig jag är på riktigt. Alltså det är bara, man känner bara hur det rinner. Okej, jag kom in på området. Vi har pratat med Karas mamma och hon berättade att alla deras personliga grejer var helt borta. Men de hade droppat av alla reklamgrejer, kläder, de här beachflaggor. Ja, beachflaggor och fotovägg och sånt. Så de hade de droppat av, så det kommer vara, det kommer se snyggt ut imorgon. Så vakterna är fett strikta här, men vi kom in ändå. Det går bra, kom igen, kom igen. Vi har det. Du får dra en så här solo sesh på railen. Är den äcklig? Går den att köra? Kommer du kunna göra någonting? So this is one of the judges. How many are there? We're five now. We're probably. Five? Yeah. Yeah. But are you judging all the sports? No, I'm just judging scooters. Yes, yeah, scooters. Oh, no, I separated my shoulder. Did you fly today? No, like 2 weeks ago, two, 3 weeks ago. Okay. Roughly. But you're competing anyway? Yeah. Just like for fun. But well, you can compete with the... No, I'm still competing. But how? One hand. Oh, really? He's gonna win. Okay, I'm gonna win. Or come second, off the quota. Yes, I think you were in California with my teammate. Så att bara vara här, det är helt sinnet. Alltså på riktigt, det är så här, man ser det på så här, sociala medier. Men liksom, alltså, det är helt annat. Yes, really! Yeah, bro. Where are you from? Norway.
Hallå, jag heter Thomas Lee. Jag kör för Lucky International teamet. Följ mig på Insta, Thomas Lee 1999. Men tricken de gör här, alltså. Nej, det är helt sinnigt. We have Claudius in the house. Capron found. Oh! Så vi blir utkastade härifrån. Alltså detta är helt insane. Alltså, kolla på det. Det är så här man ska köra. We got the Osmo in the house. Coda is on! Efter att ha sett alla åka så tror jag nog att Coda tar det här. Så Jordan. Vi ska se imorgon. Nu är det inline-åkarnas tur. Och vi ska dra vidare på båt ut på havet. Vi ska bada. Det ska bli fett nice. So how do you feel now when you're reading the course? Pretty good. Yeah? I like the course, just requires a lot of effort. Yeah, I can imagine. Det här är båten vi ska köra. Nej, men alltså helt seriöst. I didn't even know it was downstairs, like, you look at boats, you're like, what in the world? Yeah. There's only this, I don't know, this must be better. Master suite. Damn. Bye bye. Thanks, man. Nice to meet you. Awesome, man. Right? Go like this? Falling. Yeah. I pierced my ears with those. Like with ice? No, it's not. Great. I was really bored. What did you guys think about the boat ride? I think it's good. Yeah? Oh my gosh, you're speaking English. Yeah, I'm speaking English. It's actually okay, French. No. Yeah, no, when you think about it. Will? How firm is your handshake? Yeah, that's about it. Oh. Ready? At 8 o'clock? Yeah? Yeah. So tell the viewers of this vlog. Vad är du upp till? Kan man böna ut det? Ja, det kan man. Titta. Mento. Coke. Always good. That is so boring. Och där säger vi godnatt. Och ja, vi ses imorgon. Ja, just det.
Alltså, men vi var ute på en båt hela dagen så jag inte kunde redigera. Jag känner att jag måste sova. Så att den här videon blir lite sen. Nej, men ser du? Nej, jag älskar den här kameran, alltså, på riktigt. Fast jag har inte riktigt, jag vet inte hur ljudet är, för att här blinkar det rött. Så jag tror att jag kanske klippat, så ljudet kanske är dåligt. Vi får se. Godnatt. Jag är faktiskt bara två, om man säger så. Hör du? Hej då.